Äntligen! Min Supra är färdig. Eller det var ett tag sedan rättare sagt. Det jag har gjort är att jag har bytt styrsystem till Link. Och lagt in 8 HP. En växellåda i den då. Och det är ju en automatisk växellåda. Som jag styr med ett Turbolamic piggyback-system kan man säga. Men jag tänker att det var några månader sedan den var på mappning. Så jag tänker att vi kastar oss dit direkt så får ni se hur det gick där. Vi ska besikta bilen, så jag tänker att jag ska visa er vad det är vi har beställt. Det är nämligen så att gängen till vår hjulbult där inne är kass. Och istället för att gänga om och sätta helicoil så har vi då beställt hem lite nya saker. Så vi har beställt hem ett nytt nav. Och vi passar även på att byta hjullagret i samband med det. Sen luktar det även lite skit från vårt kupéfilter, så vi tänker att vi byter det när vi ändå är igång. Så jag har beställt hem allt detta via Autodocs mobilapp. Och du kan söka på både OEM-nummer, produktnamn eller slå in ditt regnummer på bilen för att få upp produkterna. Och de har allt från billiga märken till lite mer exklusiva märken. Detta är väl ett mellanklassmärke skulle man kunna säga. Så lägg i allt du behöver i varukorgen och så går du till kassan. Och sen så skriver du in du har lämnat vi i rabattkodsfältet så får du 5%. Så passa på att göra en service på era brukisar eller kanske på din vinterbil eller din projektbil. Något skojsigt. Så nu hoppar vi tillbaka till avsnittet. Så där då fick ni se lite från mappningen. Det är så, vi var i Grekland när bilen mappades. Vi har varit med på mappningen så jävla mycket. Så Erik, ja, han har, vad ska man säga, kopplat samman eller linkat ihop då linket med Turbolamic och suttit pillat med det. Så han, bilen har varit där i typ 3-4 veckor. Han hade ju semester och skit och orkar inte ligga på folk. Men bilen fick ut 550 navhäst på 0,9 ladd. Det är så sjukt mycket. Det är väldigt bra effekt för det lilla trycket. Om man jämför, om man har lite, för att jämföra lite, vi säger att en standard Supra, Pierre där inne, han har väl kanske 550, Vulla har 550 med skulle jag tippa på. De landar runt, eller de laddar nog runt 1,4-1,6. Så det är ganska lite laddtryck för den effekten jag har. Och hur kommer det sig? Det beror nog på att både, detta är en högkompsmotor och sen så är det ju ganska fina kammar i den.
Och sen är det en kvalitetsturbo. Det är sånt som folk kanske inte tänker på när de bygger. Att de vill bara ha billigaste bla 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 och sen så får de ladda jättemycket. Nu är det bra register, svar bra, lite laddtryck, ganska mycket effekt. Och varför stannar jag på 550 häst, undrar folk. Det är så att plan med den här bilen, jag kör inte med bilen så mycket för att poliserna är hysteriska på superna. Alltså de är så fort de ser en. Jag kommer ihåg när vi åkte en från gamla garaget så sa jag till Mackan att jag lovar dig att nu ska jag köra hem den här. Ska du få se hur mycket poliserna kollar på den när vi möter den. Jag tror det var två polisbilar som bara tvärnitade. En inne i en rondell liksom och bara stannade. Så de, och vände? Nej, den vände inte, men den sackade in och väntade på en. Ja. Jag tänkte att nu ska jag regga bilen. Och på tal om det, här har vi en bil som är riggad. Ja. Så vill jag med kunna åka. Fuck my life har han med som riggplåt, det är gött. Ja. Den bilen är ju riggad med motorbyte och turbo. Ja, exakt. Och det är så jag vill med kunna göra. Så det är därför jag har så lite effekt, eller vad man ska säga. Så jag ska väga bilen och se. Jag har sökt dispens, eller jag har dispens på 20 kW per 100 kilo. Jag hoppas att den väger runt 1700-1800 kilo. Då borde jag få ungefär 400 häst. Så hur ska du göra åt det då? Det är så att du får ha 50% större turbospridare, men jag kommer att sänka laddtrycket vid besiktning. Okej. Okay. Typ. Ja. Men jag tänker att vi susar väl iväg och tvättar bilen. Den är skitig. Den har ju varit på skadeverkstad ärende. Jag har fått på en TRD-vinge. Och ja, det är väldigt ett tält över den här bilen på gatorbil. Vi kan kanske lägga in det filmklippet. För det var folk som skrev till oss i panik att våra bilar var sönderslagna och mycket riktigt. Både din och min bil fick smaka på lite skador och mycket sådär. Repo blev det. Men Moja har varit snäll och, eller snäll, han har fått det betalt på försäkringen. Som tur är så kunde vi välja att åka till Morgan och behövde inte, eftersom att bilarna är lackade där, det är lite special och sådär. Våra bilar är ju lackade med tinnfärg och inte vattenfärg. Och hade du lackat med den här färgen i vattenfärg så hade det blivit färgskillnad och skit. Så då sa jag att jag vill att Moja lackar bilen och då godkänner de det. Men försäkringsbolagen ersätter ju bara originaldelar. Så nu sitter den i TRD-vingen. Vissa... Fantastiskt. Ja. Sen hade du ju en skuff extra. Ja, jag köpte en skuff och så sa jag att ja, men då får ni fixa en originalvinge. Och då blev det en TRD-vinge då. Det har du ju haft när du köpte bilen för x antal år sedan. Så det är inte första gången, men den gör sig väldigt bra med TRD. Mm. Och jag har ju gamla, vad heter det? Bakluckan och vingen kvar också, men hela kolfibervingen sprack och skit. Så jag ville att de skulle ersätta det, så då fick det bli en originalvinge. Fronten slog den sönder, den är nylackad. Där ersätter de också en original. Men jag bad Moje att laga min Redox-front, för detta eftermarknads. Så jag fick en ny originalfront, men den ligger ner hos Moje, men jag ville ändå att han skulle fixa den här. Så det fick jag betala lite extra för, men jag tycker det var värt det. Men det kan det ju vara värt. Så då har jag en originalfront och en baklucka också. Så jag kan byta lite när jag känner för det. Jag tänker att vi åker till Mantorp och tvättar av den, så kan vi dra några puls på vägen ner dit. Ska vi göra det, Mikael? Vad sa du? Åka till Mantorp och tvätta lite. Mantorp? Ja. Eller vad är bästa tvätten? Mot tvätten. Jag startar. Yes. Länge sedan du åkte med här faktiskt. Nu lägger den i neutral. Jag gör bara så. Då åker vi. Så jävla. Automat. Så jävla smidigt. Vi är uppe i 21 redan och nu när vi åker och tvättar så har jag slått rekord. Så det är bra. 21, vadå? 21 mil har jag kört hittills med den. Det är lite olika lägen på den här lådan. Ja. Nu är den helautomat. Jag har ett vred här. Så där är den i helautomat. Sen läge 2. Då är det spotten. Den varvar med. Så den är typ som när vi lägger i spotten på MK5. Den
hårdare växling och så vidare. Sen har jag läge 3. Då växlar bilen bara ner själv. Men då den växlar aldrig upp, utan den växlar endast ner. Så då drar jag den till varvstoppet nu, så kommer den inte växla förrän jag drar den här. Men sen är det ju bara... och så vidare. Och det är 8 steg. Jag har ingen padda nu, men planen är väl att sätta in det. För då kan du se vilken växel du är i och allting. Ska man kunna? Så jag kan ju bara hålla ner och bara dra i spaken och mata den. Kul att köra bil. Ja, det är gött där. Men mitt avgassystem hör jag ligger emot och slår kaosen. Så det måste jag kolla på. Sån här, alltså det blir sån jävla skillnad. Man tänker innan med, vad heter det? Om vi sitter och trampar koppling, alltså har du skaffat det här så vill du ha det i alla bilar, jag lovar dig. Ja, jag tror man fastnar ganska lätt. Vilken fin sån du har. Mm. Den fäller man ner när det är barn. Ja, då får man ju. Och kidsen, så får man kidsen åker med. Jävla skit i den här, så den ser ju knappt ut. Ja, det syns. Det märks att den har varit i en lackverkstad. Jag sa till han som mappade den att fixa det istället och göra det bra istället för att stressa. För jag vet att han körde det här vid sidan av innan och då hade han semester. Och jag är inte en sån som tjatar på folk. Jag hatar att tjata på folk, utan han får göra det när han har tid liksom. Och så, som sagt, nu kör han ju eget, så då är det lite lättare att lägga tid på det. Ja. Eller ja, från och med månadens slut. Yes. Den är inte så skitig, den är mest dammig. All wheel cleaner. Dunder. Det är ingen power i den här. Här. Fan vad dåligt skum det var. Blåsa av. Du har glömt en annan grej. Vad? Jag tappade den.
Färdmärket på E30. Hejdå, Dante. Ja, hejdå. Ja, står vi här igen. Lördag natt, eller söndag morgon kan man säga. Vi är mäckat för fullt på E30 som ni ser. Uppdateringen kommer väl nästa helg på den. Gör det. Men jag tänker att vi återgår till Supran. Vi var ute och körde lite, tvättade av den. Och jag vill ju regga den som jag sa innan också. Eller jag ska regga den som jag sa innan. Så jag tänkte... Ja, vi kanske går igenom lite vad som är kvar inför regg. Lägg märke till mitt fina Biltema sportluftsfilter jag har här. Fy fan, vad Volvo. Nej, men det är ju så att VV-ventilationen måste vara återcirkulerande. Så då har jag bara svetsat en A10 där och sen ska jag dra en slang hit. Så det är kvar. Sen så, eftersom att du måste ha ren luft, ingen VV-vent får ju gå ut. Så därför måste jag plugga min dumpventil också. Eller ta bort den och sen lägga ett lock där. Samt att wastegaten är ju öppen. Den går rakt ner backen. Den måste in i downpipen. I bakvagnen så sitter det massa uniballs. Jag måste ha dammskydd på alla uniballs också. Så det är det som är kvar. Koppla in tuta. För det har jag nog inte nu. Spolarvätska? Det har jag. Ja. Så det är dumpen. Fixa VV-sventen. Screenpipe, dammskydden och tuta. Fem saker. Så jag tänker att det är inte jättemycket att göra, men all fokus ligger ju på E30 nu. Så vi får se när det blir. Nu är det gatubils september grandfinal. Det ska vi åka på. Och sen så ska vi faktiskt ha en träff den 5 oktober i Osby. Med Moje i hans lokaler. Så vi kommer vara på plats. Jag vet inte om MK4 kommer vara på plats. Din bil står ju där nere nu på lack. Sen tältolyckan. MK5 kommer vara där. Mojes bilar kommer vara där. Elise A-traktor kommer säkert vara där. Så får ni klicka i. Så kom gärna dit och traggla lite med oss och kolla in Mojes lokal. Så syns vi där. Vi kommer med oss merch som ni kan köpa där. Det var ett snabbt avsnitt idag, men ja, en uppdatering på Supran. Jag är skitnöjd med 8HP-shoppet och det är en helt ny bil när man kör med en automatisk växellåda. Så jag kommer inte köpa jänk så länge jag inte skjuter den. Så jag är riktigt nöjd och hoppas att... Hoppas att som har fått se den här resan är, fast den har liksom... Den har hoppat lite och varit väldigt av på, men så är det ibland. Och... Jag slog rekord idag när jag åkte och tvättade bilen. Jag har kört 24 mil detta året. Förra året körde jag 21 mil. Så 24 mil. 3 mil hittills. Så jag inte, bilen inte avställd än. Så vad ska vi fira med? Att åka hem för ikväll? Ja. I natt? Hem och sova. Så vi kan mäcka på E30 imorgon. Så det var allt för denna gången. Tack för att ni kollat. Och gilla och prenumerera på kanalen. Så ses vi nästa söndag. Eller måndag, vi vet inte. Det är gatorbil, så vi får se. Och kom på evenemanget hos Moje den 5 oktober. Jag vill. Hej! Look, I'm in line with the stars, I'm in sync with the earth. 10 toes deep, flower child from the turf. I never switch sides, like even when I die, I'm a ride for the squad, light up ties in the hearse. I've been on a vibe, kind of hard to describe. I'm in between, I'm good and it's fine, but I'm tired of the grind. Then I come alive in the night to realize I'm in the